Ja, det är ju någonting som man inte så att säga visste vad det var innan, utan men då var det ju att vi tog den, och den har ju varit väldigt, väldigt fördelaktig. Alltså, du vill ju inte vara utan den sen du väl har provat. Och det är ju ingenting man egentligen märker av. Det blir som ett naturligt förlopp i då du jobbar med kran. ICC, Intelligent Crane Control, är en option som gör att du styr gripens position istället för att du själv ska styra varje kranfunktion separat för att komma till en önskad position. Det innebär att du som förare fokuserar på kranspetsen och förflyttar gripens position med maskinens joystick. Det här ger ett antal egenskaper och en körkänsla som vi hoppas att många ska uppskatta. Det är ju som att det blir en automatisering av ja, i första hand utskjutet, kan man ju säga. Att du hamnar som på rätt ställe när du skickar ut kran. Så att du tänker som inte på det sen du har kört en stund, utan det blir som ett naturligt förlopp. Utan slår man av det då känner man ju att det här är ju, blir jobbigt. För att få maskinens ICC-option att fungera så krävs det först och främst av våra kranar, som kan vara av både typen med enkel och dubbel skjut, utrustad med sensorer som läser av krancylindrarnas position. Maskinens hydraulventil för kranen, i det här fallet en Hydag LX3, behöver kunna leverera noggrant flöde oavsett systemtryck så att kranen beter sig förutsägbart för styrsystemet. Ett program i Vimec 870 styrsystem beräknar hur de olika kranfunktionerna ska röra sig för att nå önskad position på gripen. Som standard har vi två lättåtkomliga körlägen som vi kallar lastning och lossning. Och skillnaden är främst hur snabbt kranen sänker och höjer sig. ICC-programmet kan givetvis aktiveras och avaktiveras med ett enkelt knapptryck om du skulle vilja det. Ja, alltså på en sån här maskin ska man lägga de pengarna, så är det ju inte någon tvekan på att kosta på även det. För ja, tar du det inte så att säga, då är du ju van så att säga. Men får du prova en maskin och inte ha tagit det, tror jag du ångrar dig i efterhand. Så att jag rekommenderar det.